inte hur man öppnar lådan. Här var det på sidan. Uff, vad nice. Vilken jäkla paketering, alltså kolla. What's up allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är ingen vanlig video, idag är det en ny unboxing-video. Väldigt roligt för mig. Det är så att jag blivit sponsrad, jag har skrivit på ett kontrakt tillsammans med Cougar Gaming. De gör både möss, tangentbord, headset, datastolar, de kör cooling, fläktar och så vidare. De gör även CPU-er. Och lite smått och gott, musmattor och så vidare. Det första jag vill säga det är att ni kan kolla in deras hemsida i beskrivningen. Det andra jag vill säga är att deras Instagram står på samma plats, alltså i beskrivningen, så kolla gärna in det. Så idag ska vi montera lite, vi ska bygga stol, vi ska kolla vad de har skickat med i paketet. Det här är mitt första paket jag får ifrån dem. Och jag ser fram emot det så in i bomben. Så jag är sponsrad av Cougar Gaming från och med nu. Och i alla fall ett år framöver. Och jag hoppas att det kommer gå skitbra. De är supertrevliga. Jag kommer verkligen överens med allihopa där. Och det känns så jäkla roligt. Så att jag ser så mycket fram emot att börja jobba med dem. Och faktiskt vara sponsrad av dem. Så vi gör väl så att vi börjar plocka fram lite grejer helt enkelt. Och de har skickat två boxar. Den ena är här. Och den andra står på golvet. Och är superstor. Jag tror... Jag sätter ner den. All right! Så, först ut i min lilla låda är ett nytt gaming headset. Det här är ett headset som heter Immersa Pro TI. Det är 7,1 ljud. Det ska tilläggas att de är ett ganska nytt företag på marknaden. De har börjat nästlas in i Sverige. De är från Danmark från början. Och ett väldigt litet företag. Men de gör så otroligt schyssta grejer. Nu har ju inte jag hunnit testa några av grejerna. Men bara utseendemässigt så tycker jag de är helt fantastiska. Och... jag bara längtar tills jag kan få börja testa alltihop. Vet inte hur man öppnar lådan. Här var det på sidan. Uff, vad nice. Vilken jäkla paketering, alltså kolla. Plastskydd i en liten lucka med cardboardband. Bara det här får en att bli imponerad skulle jag vilja säga. En liten tejpbit som vi plockar bort. Kanske. Så, här har vi headsetet. Alltså, bara kolla tjockleken på de jäklarna. Damn, vad stort det är alltså. Ser ut som en alien. Det är asstort. Men jag tror det kan vara jäkligt bra ljud. Det vore konstigt annars. Lite sån här skön plast och då bort här på sidan. Som är det bästa på kromade grejer och sånt. Skitsnyggt kromat på sidorna. Ni ser det blänker till och med lite där. Sen har de hela deras tema, hela loggan, hela allt. Det är nästan går i orange. Men sen så kan du givetvis ställa in alla RGB-lampor och så vidare på hur du vill egentligen. Vilken färg man vill. Och jag, om jag har förstått rätt så lyser de också. Lyser som en ring runt här vid. Är detta något man? Ja, här sitter på denna så kan man skruva. Och jag antar att det är mute. Man mutar mic eller ljudet. Något av det märker vi när vi sätter igång sen. Jag har infällt mic. Det är ju ingenting jag kommer använda i och med att jag har denna big boyen här vid. Man kan även skruva på andra sidan, vilket jag gissar är... vad heter det?
höja och sänka. Givetvis högsta ska vi ha där. Sjukt fett headset. Vi lägger dig här så länge tillsammans med dina sladdar. Sladdkompisar. All right, paket nummer två. Bop! En mus. Den heter Ravager S. De har väldigt många olika. Men detta var den som jag tyckte såg bekväm ut för mig. Så att ni får gärna gå in på hemsidan och kolla om ni ser någon som ni tycker om eller vidare och så vidare. Det är likadant på denna. Man öppnar den på sidan, cardboard, och så är det så skön layout och snyggt paketerat. Och alltså det känns, allting känns så jäkla högklassigt bara direkt ur lådorna. Och det ska tilläggas att jag får säga precis vad jag vill om produkterna. Jag får även säga dåliga saker om dem om jag tycker att det känns dåligt. Som headsetet, jag hade inte velat ha så riktigt så här tjocka. Jag förstår varför de är tjocka, för att hålla ut ljud och göra det bekvämt och så vidare. Men kanske snäppet tunnare hade jag velat ha just på headsetet. Det här är ingen mjuk plast, alltså det här är hård plast. Det är riktigt bra paketerat. Det ska jag säga. De har även chassin. Jag vet inte om ni har sett på denna bilden, så är det ett chassi högst upp där. Det är ju ett av deras typ mest kända chassin, om man säger så. De är så vansinnigt snyggt. Alla deras chassin är helt brutala. Så där om något borde ni verkligen kolla hur de ser ut. Ännu mer Cougar-klistermärken. Sliders eller glides heter det, va? Musen känns jättebra. Den passar min handstorlek, om man säger så. Den har gummi på sidorna, vilket jag älskar på möss, för att det känns som att man får ett bättre grepp. Den har en knapp i mitten, den har två knappar på sidan. Det räcker gott och väl för mig. Jag vill inte ha mer, jag tycker det blir alldeles för mycket. Och scrollen känns jättebra, inga konstigheter där. Så jag hoppas att aimet blir ännu bättre i Fortnite nu. Step up your game. Glidesen är påsatta. Känns kanonbra. Två där fram, en där bak. Som det ska vara helt enkelt. Och jag kan även hinta om eventuell giveaway inom en väldigt snar framtid. Så håll ett öga på kanalen och på min Twitch. Som jag kommer länka i beskrivningen. Så gå in på min Twitch, följ mig där. Så kommer vi köra en giveaway tillsammans med Cougar Gaming alldeles strax. För att även ännu mer få pusha deras grejer och även visa vad de har och vad de går för. Och att jag ska då annonsa mitt sponsorskap lite mer med ett bang, så att säga. Så jag väntar bara på det paketet också, men håll utkik som sagt, så kommer vi köra en giveaway tillsammans med dem också. Till musen så behöver man givetvis en musmatta från Cougar. De har skickat en som är large. 4 mm tjock. För den som vill veta tjockleken och som brukar vilja ha koll på sånt. En grej som de har på sin sida som inte jag har fått hemskickad, om man säger så. Det är att de har hårda möss. De har möss som är, ja, de är väl 5-6 mm ungefär, men som har RGB-lampor runt om. Så är ni sugna så kan ni få en musmatta som lyser hela musmattan. De är sjukt snygga. Återigen, som jag sa i början, alla deras produkter är så galet snygga. Alltså det här är en ganska standard musmatta. Helt svart med en silvrig Cougar-logga högst upp som blänker väldigt fint. Så att det är en ganska standard, men det är clean, snygg, inga konstigheter alls. Utan den kommer vi köra med tillsammans med den nya musen, såklart. Bra glid, inget konstigt där alls. Finns inte så mycket mer att säga om musmattan. Det sista vi har i min lilla låda, det är en... inte en, utan ett nytt tangentbord. Ultimus. RGB mekaniskt tangentbord. Även denna, om ni ser på baksidan här. Nu hör ni mig lite smått dåligt, men här har ni som de olika inställningar som man kan ställa in med RGB-lamporna, om man säger så.
Man kan ha waves, man kan ha den knappen man klickar på och lyser upp. Man kan ha allt vad vi har att jobba med. Här känns lite som ett IKEA-bygge. IKEA byggde själv. Jag vet inte om det blivit konstigt i transporten eller om de skickade så här, för att det är vissa knappar som är lösa. Väldigt många är lösa. Så att jag skulle väl gissa på... Jag skulle gissa på att det är många av dem som har lossnat på i själva flytten. Va? Det här är en del att montera. Känns, som jag sa, det känns lite som ett IKEA-bord just nu. Jag monterar alltihop. F9, det har vi innan F10. Lilla flytten. Så, då har jag monterat alla knapparna. Bara satt dit dem och tryckt dit dem. Vid första anblick så är det helt fantastiskt. Det är tungt. Anledningen till det är att det är metall. Det är ingen plast liksom. Hela tangentbordet på framsida är metall. Sen är det lite plast här på baksidan. Sen även den metall Google-loggan. Återigen, jäkligt snyggt. Knapparna är rätt stora, så det är väl en ny vanesak, men det är ett jäkligt skönt tangentbord när jag klickar på det. Mjuka knappar, och de känns jäkligt sköna att klicka på. Sen har vi då nästa paket som är lite större. Jag tror att detta eventuellt blir lite svårt att få upp på bordet tillsammans med alla andra prylarna och montera. Vi gör så här. Åh ja! Där har vi nya stolen. Damn, vad skön! Det här är lite annorlunda för mig som har haft en gammal och sketen stol egentligen, som är dags att slänga. Jag har inte ens kunnat lyfta mina armstöd hittills. Den här har tre olika grejer, eller eventuellt fyra. Man kan skjuta armstöden framåt och bakåt. Man kan även dra dem inåt och utåt. Alltså justera om man vill ha dem mindre eller längre ut. Man kan även vrida dem på sidorna, ut och in på det hållet. Och man kan höja och sänka. Så fyra olika grejer. Ett skönt nackstöd till. Det är även en rumpkudde här nere som är lite svår att se. Kanske lite där nere. Och denna stolen heter Armor S. Det är en Armor S-stol. De har även jättemånga olika stolar till bra priser. Så att gå även in och kika på dem. De lägger ut väldigt mycket på deras Instagram också. Både hur produkterna ser ut, nya giveaways. De har allt möjligt på deras Instagram. Så jag, som jag sa, jag länkar deras Instagram i beskrivningen. Så gå gärna in och kika på dem där och kolla deras hemsida. Det kommer komma mer information om när och var och hur det släpps i Sverige. För som jag sa i början, de håller på att jobba sig in på den svenska marknaden. Det var lite smuts där, jag var tvungen att ta bort det mitt i en... när jag recordade en video. Men i alla fall,
Alla de här prylarna ser riktigt fantastiska ut. Jag längtar verkligen till att koppla in dem och börja spela med dem och testa dem. Det kommer vara en liten inkörningskurva, precis som det var med mina gamla prylar. Här står den gamla musen, bara för att teckna dig. Nu är det den här som gäller. Tillsammans med detta och denna. Jag är så jäkla lycklig för stolen, för att jag har, som jag sa, min gamla är sönder, den är dålig, den är sliten som in i bomben. Så att nu ser jag verkligen fram emot att kunna sitta som en gud helt enkelt. Så att vi ska börja koppla in allting. Och förresten, can you do this? Du kan alltså luta denna stolen helt tillbaka utan att du faller. Och hur de har gjort det, vad de har gjort och själva mekaniken bakom det, det vet faktiskt inte jag. Jag vågar inte svara på det, men du kan i alla fall luta dig bakåt helt 180, vad blir det, hur många grader? 120, 180 grader, rätt bakåt. Vilket är helt amazing om man sitter och jobbar länge och är trött och bara vill vila. Det är bara att fälla sätet och njuta. Enjoy the ride. Som jag sa, vi kopplar in lite grejer. Let's go! Så allihopa, då var allting inkopplat. Ni har stolen i bakgrunden, ni har mitt nya headset som är helt sinnessjukt stort. Återigen, det är väl någonting jag skulle vilja poängtera, det är inte klaga eller så, men att de är lite för tjocka. Jag hade velat ha lite tunnare. Nu vet jag inte om ni hör från denna micken eller om ni hör från denna micken. Jag hoppas inte det har bytt, och i så fall får jag ju spela in detta en gång till. Men som jag sa, mute-knapp på ena sidan. Jag vet inte vilken som är mute och inte, vilket håll. Men sen har vi även högtalare på denna. Man höjer och sänker, inte högtalare, alltså ljudet. Man höjer och sänker ljudet helt enkelt. Musen känns jättebra. Man kan ändra DPI på den knappen uppe på toppen. Och sitta här uppe. Det går att ändra DPI med bara en enkel knapptryckning. Gör det lättare att vinna i golfit mot dem jag spelar med. Scrollen känns jättebra, musen den ligger helt rätt. Tangentbordet är mycket större än det förra jag hade, men lite tunnare knappar, vilket jag tycker om. Och det är väldigt snyggt, ni ska få se det också. Ser ni mina sletna mjukisbrallor och ett tangentbord. Det är superhärligt. Det är lite större som sagt. Det kommer ta lite tid att vänja sig vid detta. Man kan ställa in hur mycket som helst på det. Nu har jag inte lärt mig knapparna, men det ska vara typ med FN. Här händer någonting. Här händer någonting. Här tror jag man höjer och sänker. Eller om det var det. Nej, här. Tror jag man ska kunna höja och sänka. Ja. Det krävs att jag läser på lite på baksidan bara för att lära mig och komma ihåg allting, hur allting var med det. Men som ni ser, jättesnyggt. Ligger bra tillsammans med musen där också, som ser supersnyggt ut ihop. Gamingstolen, fantastisk. Jag är supernöjd, jag är superglad. Jag är överlycklig över att ha det här teamet som jag har i ryggen nu. Och jag ser verkligen fram emot vad vi kommer kunna skapa ihop och hur mycket vi kommer kunna hjälpas åt med varandra. Så att det jag vill att ni ska göra, det är att följa dem på Instagram, kolla in deras prylar och hjälp mig med det, och hjälp mig hjälpa dem helt enkelt, så kommer de hjälpa mig och att jag kommer kunna hjälpa er och så vidare, så kommer vi kunna ha ett super nice samarbete allihopa. Sitt som en gud, jag är redo att börja streama, hoppas ni kommer in, så hörs vi i nästa video. Ha det gott, hej.